In all the years that Sweden has sent units and individual members of its international forces to serve, in various capacities, the cause of world peace, Swedes have manned something like 100,000 posts on more than 100 missions in 60 countries. Their peace work has been variously documented, for example in films and video recordings made by both pros and amateurs. A lot of this material is stored in the archives of the Army, Navy and Air Force Film Association in Stockholm, and this film is a combination of library pictures and newly produced material. The film does not describe every single mission or battalion, and it doesn't take things in chronological order, but hopefully it will show the diversity of Sweden's contribution and convey impressions, feelings and experiences shared by and uniting those who have served with the Swedish international forces. It all began in 1948, when Sweden, under UN auspices, dispatched observers to the conflict in Palestine. Volker Bernadotte was appointed the UN's first mediator in that conflict, but was assassinated that same year. The UN's first military peacekeeping operation with armed forces took place in Suez in 1956 and included a Swedish battalion. To many people it was Dag Hammarskjöld, the UN's second Secretary-General in succession, who inspired Swedes to involve themselves in peace work far beyond Sweden's own borders. Han var liksom en garant. Man tänkte Hammarskjöld, den litar man på. Han kan ju liksom inte svika oss. Va? Och ber han hjälp och alla ställer upp. Så jag tror att man kan säga så att Hammarskjöld betyder mycket här. Och FN var känt genom honom. För Dag Hammarskjöld var bara en sak väsentlig. FN och dess ansträngningar att bevara freden. Att göra livet lättare för miljoner människor genom att höja deras levnadsstandard. Vart han än kom blev han symbolen för FN. En symbol för hoppet självt. Jag läste en annons i tidningen. Det var nog där det började eller kom hem uppgifter eller information när man blev uttagen i sin krigsplacering. Och då kom det information varför inte söka utlandsstyrkan och något sånt stod det. Så tänkte jag kan ju testa, prova och se, göra någonting helt annat. Jag har jobbat ganska länge på det jobb jag har idag så det skulle vara roligt att prova någonting annat. En stor anledning är att jag ville komma till Afrika. Och en annan stor anledning det är att det är en FN-mission. En riktig FN-mission. För det har varit min dröm sedan jag var liten när en bekant i familjen då kom hem på permission från Cypern och berättade historier då. Då tänkte jag att det där ska jag göra någon dag. Från flygplatsen i Ndola kom meddelandet. Planet är 1 timme försenat. 2 timmar gick. Ännu inget plan. 4 timmar, 5, 7, 10. Nu vibrerade etern av telegram. Hammarskjöld saknas. Världen höll andan. Den 18 september 1961. Gryningen skingrade mysteriets alla dimmor. I en tät skogsvegetation ungefär 1 mil från Ndola hade Dag Hammarskjölds kropp påträffats bland resterna av det störtade FN-planet. En levande legend hade dött, sin pliktuppfyllelses offer på fredens slagfält. Att man ville göra en insats. Hammarskjöld hade offrat sitt liv för det. Och jag tjänade med pengar. Jag kom hemifrån i en slätstruken vardagsmiljö där man levde skattebetalarlivet. Här kom man i en spännande exotisk miljö. Där var det inte rutin någon dag. The first Swedish UN troops left Sweden for Suez on the 18th of November 1956. More than 3,000 Swedes responded to the appeal for applications sent out through the media, and Sweden's first UN peacekeeping force was quickly dubbed the Suez Battalion. Initially, its task was to monitor the withdrawal of Franco-British forces from the Canal Zone.
and then, from the turn of the year, it monitored the Israeli withdrawal from Sinai. After this, the UN units were concentrated in the Gaza Strip and Sharm el-Sheikh, remaining there until 1967. UNEF was the UN's first mission involving organised military forces, and the genesis of what came to be known in Sweden as the International Forces. The idea of using troops as an effective barrier between warring parties, instead of, as previously, unarmed observers, came from Canadian Foreign Minister Lester B. Pearson. His proposal was wholeheartedly supported by Dag Hammarskjöld, even though it had no foundation in the UN Charter, and Lester B. Pearson's inventiveness earned him the Nobel Peace Prize. Policeman Bror Svärd from Säter in Dalarna was one of the first to serve with the Swedish International Forces. Ja, det var ju en dröm som gick i uppfyllelse när jag fick den där lilla blänkaren i någon tidning eller om det var i radio. Att man sökte folk, för jag hade hela min tid, hela min ungdom drömt om att komma ut i världen. Och jag hade just då läst den här Vishetens 7 pelare av Lawrence av Arabia. Och det handlar ju just ifrån Sinaiöknen, delvis. Så det var ju självklart jag skulle hoppa på det tåget. His platoon was tasked with guarding the Suez Canal office in Port Said. Det var ju där som Frankrike och England hade haft sitt högkvarter och också för kanaltrafiken. Men vi fick bevaka det och sen en dag så nedanför oss så hade vi då den här taggtrådsstängseln som omgärdade själva kanalen. Då öppnades det och vi fick gå in på området och ta över efter engelsmännen. Engelsmännen sänkte sin Union Jack under attention och vi fick på samma plats hissa FN-flaggan, stå i vakt. Det var en väldigt högtidlig ceremoni. Sen hoppade de här engelsmännen i sina båtar för att ge sig ut på truppfartygen som låg ute på redden där. Och vi stod och tittade på det och för mig var det jag tänkte på det, men jag tyckte då det här var historiskt. För det var alltså timmen, minuten, sekunden när Storbritannien, imperiet, lämnade Suezkanalen, vägen till Indien och kolonierna på andra sidan haven. Jag tyckte det var stort på något sätt. This very first mission revealed the necessity of reconstructing civilian infrastructure with the aid of the military unit's resources. Efter att engelsmännen hade lämnat Port Said så låg hela den civila verksamheten nere vad gäller elektricitet, vatten och avlopp. Och då var det så att man bildade faktiskt av svenska bataljonen en grupp av ingenjörer och hantverkare, behövs ju bägge två, som satte igång allt det här. Det var ju reservofficerare också, de var ingenjörer hemma i Sverige och höll på med sånt här. Och de fick igång där så att ställföreträdande chefen, han heter Reuterswärd, han styrde över den här gruppen, jag tror det var en 30 man. Och han fick då hedersomnämnande när han lämnade som mayor av Port Said. Starting in January 1957, the Swedes followed the withdrawal of Israeli units across Sinai, after which Bror served in the Gaza Strip. Vi gick då kustvägen och följde efter israelerna. Och vi flyttade nog en 30 gånger på 3 månader. Och ibland så ryckte vi fram. Då hade israelerna ryckt fram, men
rätt vad det var, av strategiska skäl så ryckte israelerna tillbaks och de fick flytta på oss. Och bakom oss hade vi egyptierna och då fick ju de flytta på oss också. Men det här var ju underhandlingar. Så det här hade ju vi inte med soldater, vi skulle ju bara observera och se till och vara emellan. Det här var ju politiska, det fanns ju observatörer och sådana här saker. Det var jobbigt därför att vi fick också gräva ner oss efter en tid. Vi fick bli påskjutna av egyptiska eller palestinska stråtrövare i området. Jag tror det var föregångarna till de här PLO och El Fatah. Frihetskämpar sa, och de visste inte riktigt vad vi var. Och då ligger man i ett tält på en ökenplatå, alltså, då är det ju ingen skydd. Va? Och då fick vi gräva ner oss i sanden så till slut stack bara toppen av tältet upp. Alltså. Så det var ganska jobbigt det där, att gräva och flytta och gräva och flytta. När vi har gått in i Gaza och ligger på gränsen mellan Israel och Egypten, det heter ADL, ett dike rakt igenom sanddynerna. Va? Och då gick ju israeliska patruller på andra sidan och vi var på den. Och då pratade vi med varandra. Och det var ju soldater emellan. Vi la oss inte i politiken liksom. Men israeliska soldater bjöd in oss de bodde i kibbutzer då, någon kilometer bort. Så jag har varit in på förbjuden mark också. Och på israelisk mark. Och populära var ju de här så kallade amazonerna som kom ibland. Det var alltså israeliska kvinnliga soldater. Mycket fruktade. Men de var ju hur snälla som helst naturligtvis. Det känns lite trist och långrandigt ibland. Det händer just ingenting. Jo, något händer det väl ändå. Mer eller mindre giftiga ormar kommer då och då ringlande i sanden och det blir förstås ett angenämt avbrott. Men det finns mycket värre saker än ormar och skorpioner som man måste se upp med. Översten kommer på inspektion. Nere i Rafah, några mil söder om Gaza, har svenskarna hand om bevakningen av kanadensarnas stora verkstäder och förråd. Och en annan svensk specialuppgift är bevakningen av högkvarteret. Om postplanet har kommit med brev, pengar och paket hemifrån, ja då spelar det ingen roll vad klockan är. Postisarna arbetar vilken tid som helst på dygnet. Tension mounted between Israel and Egypt, and June 1967 saw the outbreak of the Six-Day War. Gaza was bombarded, and the Swedish UN troops were evacuated by sea to Cyprus. Swedish UN troops returned to the region in 1973, once again to monitor a ceasefire and the withdrawal of belligerent forces from Sinai. UNEF II ended in 1979 with a peace settlement between Egypt and Israel. But this was not the end of Sweden's Middle East commitment. UNIFIL, the United Nations interim force in Lebanon, had been formed a year earlier in 1978. Lebanon had been ravaged by civil war and the southern part of the country occupied by Israel. UNIFIL's mission was to confirm the withdrawal of Israeli troops, restore international peace and security, and help the Lebanese government to regain effective control of the region. The mission still remained unaccomplished in the autumn of 2006 because Israel did not withdraw until 2000 and Lebanese government forces only began to deploy there after a second war in 2006. 250 Swedes took part in the difficult first phase of UNIFIL's establishment in 1978, and they took casualties. Between 1980 and 1994, the Swedish mission was mainly concerned with running a field hospital and a supply battalion. In 2000, Sweden was back again with a demining mission.
In October 2006, the Swedish corvette Gävle headed for Cyprus, ready for new UNIFIL assignments together with ships from Norway, Denmark, Germany and other countries. Everyday life on a mission is mostly characterized by a certain degree of calm, with recurrent routine duties and fairly predictable problems. Toalettpapper har vi gått om på grund av den berömda skitsjukan jallan. Så det blir en bristvara till slut, det är på slutet av månaden. Innan vi får nytt. Israel, today come back, bomb all Lebanon, nus. All UNIFIL nus speak Israel. Yeah, but you have to come out. You have to come out. The apparent calm was shattered, and suddenly there you were at the centre of events. It was during Battalion 116's tour of duty in the summer of 1993 that Israel launched its seven-day attack on southern Lebanon. Dygnsvis så ligger det kring 8000 granater som dimper ner i det här området just nu. Vad gör du för reflektioner som både bataljonschef och människa när du ser sånt här? Ja. Nej, det är ingen granateld den här gången. Det är de fruktade ljudbangarna från israeliska stridsflygplan. Det ingår också i mönstret. Den är ju ganska kraftig och skrämmer folk. Det syntes väl att jag hoppade till i alla fall. Och ja, som sagt, det är en del av mönstret. Flyg lågt över byarna, smäller ordentligt. Man spräcker lite fönsterrutor och sånt där. The attack was Israel's response to repeated missile attacks by the Hezbollah guerrilla. About 130 Lebanese, mostly civilians, died, and several 100,000 people fled northwards. Ja, säkert Kana eller Cirkeln. Eller kom den till? Jag tror säkert det är Kana. Ja, borta på Kana. Stackars folk. För de människor som trots allt finns kvar i byarna lider svår brist på bland annat mat och vatten. Nu är det en självklarhet att FN-personal ställer upp för att ge dem civila hjälp. Det är ju Libanons befolkning vi är här för. Och se nu handfast att man ger en kasse med mat till en familj med barn och så. Då ser man att då har man fått effekten på en gång. Bombs also fell within 100 meters or so of Swedish encampments. The Nepalese UN headquarters was bombed to smithereens, and the Swedish supply battalion was called out to build it up again, while all around the Israeli attacks continued. Det här är platsen där israeliska stridsflygplan fällde sina bomber. 3 250 kilos bomber med en fruktansvärd verkan. Ett under att ingen människa skadas allvarligt. Och det här sker mot en tydligt utmärkt FN-position. The Swedish Logistics Battalion was well equipped for supporting both men and machines. In addition to nursing UN personnel and saving their lives, the hospital resources are also used for helping civilians. Det är en kvinna från Beirut som kommer. Hon har fått granatsplitter i sina vader. Hon kommer med helt öppna sår som varade och rann. Det är en stor utmaning. Därför att man måste titta på mellan 30 och 60 patienter på 2 timmar. Och bedöma vilka som ska tas emot akut idag på mottagningen. Och vilka som kan få en Panodil-tablett och klapp på axeln och lugnande besked.
At the beginning of 1991, Sweden provided a field hospital for the Kuwait War, which had broken out following Iraq's occupation of Kuwait. Within 4 weeks, the hospital was deployed in Saudi Arabia, where 525 Swedes with 600 tons of material were on standby. The mission was to take care of injured Allied soldiers who would be flown from the front to Riyadh airport and picked up there by the Swedes. But it was a long wait. Air raid warnings made things insecure at times for the hospital personnel too, and no Allied wounded ever arrived. Eventually, though, the field hospital did have patients to treat, just over 160 Iraqi POWs. أصابع إيدك. زينة. كمان röra fingrarna. بتستطيع تحرك أصابعك؟ Ja, hur mår de? Olika, det varierar varje människa, varje patient har olika fall. Jag tröstar dem på hur mycket jag orkar och de känner lite bättre. För varje gång jag var med dem, de blir bättre och bättre. أشعر والحمد لله بصحة جيدة وخاصة المعاملة كانت جيدة جدا. Jag känner och tack gode Gud för den här svenska sjukvård som jag hamnat i det här. En mycket svårt skadad irakisk soldat. Skulle de svenska sjukvårdarna kunna rädda hans liv? Ett av krigets många offer. Den irakiske soldaten återvände inte hem. Han avled senare på kvällen. Observer missions are the oldest type of commitment in the history of the Swedish international forces. UNTSO, the United Nations Truce Supervision Organization, was set up in 1948 during the Palestine conflict. Armed with binoculars, but no weapons, the observers helped to maintain peace by their presence in troubled areas. Today, Swedish observers are serving in these Middle Eastern locations, with Observer Group Golan in the Golan Heights, and in Lebanon with Observer Group Lebanon. UN observers are also stationed in Africa and Asia. Ja, när man jobbar som observatör här nere i Libanon så har vi 2 huvuduppgifter. Den ena är att patrullera det som kallas för Blue Line, som egentligen beskriver en tänkt linje med ett antal punkter i en tänkt gräns mellan Israel och Libanon. Och uppgiften där är att kontrollera att det inte sker några överträdelser från det avtal som finns. Och den andra uppgiften är egentligen att försöka att se till att det inte blir några incidenter som eskalerar till någonting värre. En av de svenska FN-observatörer som tjänstgjorde i Kuwait var reservofficeren och mellanstadieläraren Ilmar Nek. Ja, vi ska övervaka området och se att det inte finns några militärer eller vapen överhuvudtaget här i DMZ. Den här demilitariserade zonen alltså. Ja, just det. Ser ni något då i allmänhet? Vi ser en hel del bilar då, mest lastbilar och annat som rör sig här i området. Men väldigt lite. Sen tar du med dig det här hem. Du är lärare hemma i Sverige, alltså reservofficer. Ja, man försöker ju få med sig sina erfarenheter hem och berätta lite för barnen också. Och även för vuxna som är intresserade. During civil wars in Nicaragua, Honduras and El Salvador in the 80s, guerrilla forces sought refuge in neighboring countries. President Oscar Arias Sanchez of Costa Rica then proposed that the countries concerned should actively prevent their own territory being used for guerrilla bases. For that plan, he was awarded the 1987 Nobel Peace Prize. In 1989, the 3 countries requested UN supervision of the process, and Swedish officers served with the mission that followed.
Before long, the UN was also able to assist with the disarming of the Nicaraguan Contras, and later it supported the peace processes in El Salvador and Guatemala. Och i farvattnet utanför de centralamerikanska staterna patrullerade bland andra en svensk örlogskapten. Ja, vi har 4 patrullbåtar från Argentina som vi patrullerar från Sikabukten och farvattnen utanför El Salvador och Nicaragua. Och det gör vi 24 timmar om dygnet mestadels, cirka 6 dygn i veckan. Och se vad som händer på ytan så att säga. Ja, vad letar ni efter egentligen? Ja, enligt den information vi har så förekommer det fortfarande smuggling av vapen från Nicaragua över till El Salvador. In 1992, observer Jarl Lundgren had 8 different missions behind him. His long experience, coupled with disregard for their own safety, enabled him and his observer team to save the lives of several hundred people in the former Yugoslavia. I det här området är minrisken väldigt stor, så att vi har faktiskt lagt in 15 mm pansarplåt här ovanpå golvet och ett dämpande lager på 20 mm mellan pansarplåten och golvet. Och sen stabiliserar vi med sandsäckar så många man kan ha. Vi får plats med 2-3 sandsäckar på höger sida och en här på vänster sida. Har ni drabbats av några minolyckor så här långt? Många faktiskt. 8-10 stycken, 2 döda och 10-15 skadade än så länge. It was during 3 hectic weeks in Mostar, under constant artillery bombardment, that Jarl's team succeeded in brokering short truces, which enabled civilians, women and children mostly, to be escorted to safety. In recognition of personal courage on repeated occasions, Jarl was awarded the Gold Service Medal of the Swedish Armed Forces. Per Ugla headed a team of observers in Eritrea, on the border with Ethiopia. They were supervising a ceasefire between the two countries, and a big surprise awaited Per in his first contact with the mission. Efter genomförd utbildning, som alla svenskar klarar bra, så blev vi nedskickade och avlämpade i mitten av ingenstans. Det var jag, 2 plåtlådor, min ryggsäck och 48 graders värme i en semidesert, vad det nu kan översättas med. Lerhyddor, halmtak, stampat jordgolv, en ranglig säng med en dammig lusäten madrass. Ja, det var vad du hade i ditt rum, i din hydda. After 4 months of primitive living, accommodation was improved and the job, observing and reporting, became a little easier. Hur skulle det se ut om ni inte var här? Det skulle vara krig i en eller annan form. Antingen lågintensivt eller fullskaligt krig. In 1950, North Korea attacked South Korea, and the UN Security Council passed a resolution calling on member states to go to South Korea's assistance. UN forces led by the USA fought there for 3 years. A ceasefire has now been enforced there since 1953. Swedish troops are included in the NNSC, which began by observing movements of troops and supplies after the war. The continued presence of the NNSC will facilitate possible talks between the parties. Den första FN-armén i FNs historia stred hårt och skickligt och framgångsrikt i Korea. Inkräktarna hejdades i sin marsch mot söder.
Striderna tog en annan vändning när FN-truppernas styrka tvingade angriparna till reträtt. Sammansatta av personal från båda de neutrala lägren utför grupperna dagliga inspektioner vid hamnar, flygplatser och järnvägsstationer. De rapporterar till högkvarteret vilken mängd krigsmateriel och personal som kommit in och gått ut. På bilden syns det svensk-schweiziska lägret. Kontingentchefen tar sin sedvanliga morgongymnastik. Man skulle räkna artilleriammunitionen, man skulle räkna stridsvagnarna och hästar och sånt där. Va? Och när man kom då närmare sig en godsfinka så stod där vagnsbefälhavaren och anmälde att här var det 36 kineser då. Och när man kom in så stod de där till vänster och höger 16 och 20. Främsta ledet de hade kulsprutepistoler och de andra hade Kalashnikov. Och det var ju lätt att räkna 36, det stämde på öret allting. Och sen bröt man upp lite ammunitionslådor och tittade, fast stämde alltid på öret. Natten sänker sig snart över våra svenska kamrater som utför sitt viktiga uppdrag på en av de mest kritiska och omstridda gränserna mellan öst och väst. This is the Swedish camp in Korea 53 years later. The situation here has remained practically unaltered, at the same time as South Korea has developed at breakneck speed. No change either in the 4-kilometre wide demilitarized zone along the frontier between North and South Korea. The bridge of no return straddling the frontier and used in the 50s for exchanging soldiers is still there but in need of repair. And not far from it is the so-called Joint Security Area, the only place where North and South meet at close quarters. All negotiations between North Korea, South Korea and the UN take place here, with the NNSC present, and the border runs through the middle of the room. The Joint Security Area is also the setting for regular NNSC meetings. Sweden has 4 representatives here, and together with Switzerland, the NNSC helps to maintain contact with the parties south of the border. Poland covers the North Korean side. Ja, vår viktigaste uppgift idag det är att vara här på plats och finnas tillgängliga utifall att någon av parterna vill använda oss. Idag så är ju brotten mot vapenstilleståndet relativt få. Det är en relativt stabil situation här på halvön. Vi har inget samarbete med den nordliga sidan och det gör att i väldigt stor utsträckning kan man se vår uppgift här just nu som av symboliskt värde att stödja stilleståndsavtalet och de mekanismer som bidrar till fred och stabilitet här på halvön. Congo is another country which the Swedish international forces have served in at various times. An African conflict, centering on Congo, flared up in 1996, and Swedish observers have been stationed there since 1999. In 2003, personnel from SSG, the Special Protection Group, supplemented by a unit from the Army Parachute Ranger School, served with a French-led European force. And for a year, starting in June 2003, the Swedish FK-01 and FK-02 airbase units ran the airfield outside Kindu in the eastern part of Congo-Kinshasa. But the mission perhaps most talked about started in 1960. The Congo, until then a Belgian colony, became independent on the 30th of June of that year, and disturbances broke out immediately. The rich southeastern mining province of Katanga, with large diamond and mineral deposits, wanted to secede from the state of Congo, and at the request of the Congolese government, the UN intervened to prevent the country being torn apart by civil war.
UN forces in Katanga clashed several times with the Katangese gendarmerie, which was commanded by Belgian officers and mercenaries. The first fighting raged in September 1961. The Swedish UN battalion was also tasked with protecting a large refugee camp that sprang up outside the Swedish camp in Elizabethville. In it were about 40,000 Africans of the Baluba tribe, seeking refuge from the gendarmes of President Chombe. The Balubas opposed Chombe and Katangese independence, and the Swedes now had to defend the refugee camp against attacks from outside, while at the same time keeping a check on the Baluba jeunesse, the young, often drug-crazed and unpredictable Baluba militia. Stig von Bayer served as a UN officer in the Congo during all 4 UN years. He grew up in the Congo and is fluent in both French and the African languages. Added to which, he cheated death on a number of occasions. På 12:an alltså, en av de stridande bataljonerna, då blev jag alltså utnämnd av Jonas Wern till brigadunderrättelseofficer. Men jag fick ju ofta ta hand om hans KP-bil. En gång så skulle vi köra med alla cheferna till en konferens, eller till en, vi var kallade till en konferens alltså i högkvarteret av O'Brien och generalen Raja. Vi skulle få våra stridsorder. Och då plockade vi upp de irländska cheferna och indiska chefer, och vi hade i stort sett alla cheferna hade vi i Werns KP-bil. Och då blev vi utsatta för eldgivning från katangeserna. Och jag satt ju där bak och besvarade elden. Och då sköt de med bazooka och träffade tornet. Soldaten som sköt där, Nilsson, han dog. Ramlade ner i stort sett i knät på Jonas Wern som tog över KP-bilen. Och jag kommer ihåg att jag blev träffad i axeln och i handen som trasade sönder av splitter. Och det bara domnade bort alltihopa. Så jag försökte ladda om min k-pist, men det kunde jag inte. Jag fick be en irländsk major som satt bredvid mig att ladda k-pisten, men jag kunde fortfarande dra på avtryckaren. A helicopter reconnaissance patrol leaves the Swedish camp and the refugee camp to search for Katangese forces, which kept the camp under intensive fire during the September fighting. Four J-29Bs from the Swedish Air Force landed in the Congo on the 4th of October 1961. The unit had been made operational in record time, arriving in the Congo only 14 days after the unofficial inquiry after its services had come through. The flying distance was 10,580 kilometers. The flying time 17.5 hours, spread out over 5 days. Fighter aircraft also arrived from Ethiopia and India at a point where the UN forces were hard-pressed and the Katangese Air Force had mastery of the air. Första gången tunnorna kom in över Elisabethville. Allt tystnade. Soldaterna ställde sig upp, applåderade, hurrade. Och det var en fantastisk känsla när J-29 kom in första gången. Och det förstod ju katangeserna att nu är det ju slut för oss, för vi kan inte klara oss mot detta. Several Swedes carried out flying duties in the Congo, ferrying supplies, refugees and so on. Gösta Cashmark, as a flying air mechanic, saw some of the cruelties also perpetrated by the National Army, the ANC. Vi såg ju folk som ANC hade skjutit som låg på vägen där, det såg vi från luften. De till och med kunde tänka sig, när man hade skjutit en rebell som de kallade dem då, så nöjdes man inte med att ta livet av dem, utan de hackade sådana ketas. Men vid ett tillfälle hade de kört med en lastbil gång på gång, fram och tillbaka. Så hans kropp hade nästan formen av en människokropp i alla fall. Så det syntes gott att det var en död människa, men man hade plattat ut honom till flera kvadratmeters yta. Det var inga trevliga fiender att ha. Så någon nåd att möta där i en förhandlingssituation var inte att förvänta sig.
The aircraft, de Havilland Otters, were considered so dependable that aircrew had no parachutes. During an observer flight to a mission station up in the mountains near Bukavu, Gösta's aircraft came under small arms fire. Vi flög på ungefär 450 meters höjd och tänkte där är vi ju säkra, 450 meter då är vi säkra. Jo pytsan. Jag såg hur han tömde hela magasinet och det där röken från mynningen den eskalerade ut så här, liksom som en tratt så här. Man ser varje skott på det sättet. Jag såg hela det där utvecklingen och pang tog det ett av skotten tog i kärran och med rejält motstånd. Jag tyckte liksom hela kärran hoppade till. Det är naturligtvis inte alls så utan det är sinnena som bedrar en. Jag är inte dummare, jag hade vetat vara rädd. Och då låg vi under sväng där och det small till som fan. Och genom att vi svängde kunde jag se bakåt och såg att vi rök som en puderkärra. Och så kollade jag på instrumenten och Gunnar var fullt upptagen att styra och flyga. Titta på instrumenten och oljetrycket där precis ner på noll. Så jag tänkte jag ska inte stressa Gunnar nu så jag sa ingenting, jag bara så pekade jag. Vi landade på en liten smal 7 meters oljegrusväg. Kärran var 15 meter mellan vingspetsarna så vi var skyldiga en del. Så vi gick i hinder redan innan vi hade hjulen i marken så var vi i hinder med ena vingen. Och sen bara en 50-75 meters rull så gick högervingen i ett kraftigt hinder, ett trä i den här tjockleken slet av hela vingen och då slets vi också av vägen. Och det är ju alltid regnvattensdike kring vägarna där och då åkte vi ner och hjulet slets av. Motorn sitter ju fast i samma fästpunkter som hjulen stället sitter. Så slets ju motorn loss så det var fullständigt okontrollerat alltihop. Och vi kommer ut där fullständigt oskadda allihop. Sådär som på små, jag skar mig lite på benen av frontrutesplitter. Och vi hade ju flera mil hem. Och vi befann oss i svårt fientlig miljö, i tropiskt klimat. Och den enda som hade reservdricka, det var jag hade en sån där 33 centiliters burk. Där var vi i kriget, helt plötsligt. These pictures show one of many search operations for hidden weapons, which had to be removed from the camp. Guarding the refugee camp was a tough assignment, not least when distributing rations. Sometimes the Swedes had to use force to restore order. Tribal conflicts among the Balubas and their practice of pumping themselves up with drugs could lead to very threatening situations. And during a raid in search of hidden weapons in the camp, Stig von Bayer made a weird discovery. Och då var Hans von Friesen, Svenska Dagbladet, med. Och då var det en soldat som, när vi kom fram till medicinmannens hydda, sa nej, för djävulen, sa han. Och så tittade, det var en hink halvfull. Och så sa jag till Hans, kom här och titta, sa han. Och så tittade han i hinken så tog han 2 steg bort och kastade upp. Hela botten av hinken var fylld med testiklar. Och då kom mannen som vi döpte till testikeldoktorn, så kom han fram till mig och så frågade han, vad gör du med mina testiklar? Ja, sa jag, de tänker jag ta hand om. Tar du hand om mina testiklar måste jag skicka ut mina krigare och skaffa nya för att göra odödlighetsmedicinen. Lås in honom. De sprang ju mot kulorna därför gick det inte att sikta över huvudena, va? Varningsskott. För de hade ju i sin tro att nu hade de druckit och nu var de drogade. Så kulorna studsade ifrån, de var osårbara. Och så länge ingen sjönk ihop så fortsatte det här, de välde ju fram. Och då måste ju svensk trupp ibland skjuta för att rädda sina egna som massakrerades. Och det vart inte, jag såg själv på ett sånt där upplopp mot irländarna. Och det vart inte stopp förrän blodet pumpade ur hjärtat på några stycken som vi träffade. Då vart det stopp. Ganska hemskt alltså. Fruktansvärt. The Swedes' duties also included frontier patrols.
negotiation with the Katangese gendarmerie, led by white mercenary troops. Stig von Bayer also worked as a liaison officer, also called a troubleshooter. For his services in connection with the evacuation of missionaries, he was awarded the Gold Vasa Medal, 8th class, for outstanding courage and commendable conduct in saving human lives. 12 Swedes were awarded the Vasa Medal for services in the Congo. Ja, det var ju människor som var väldigt illa utsatta. Alltså, Mai-Mai-sjönessen hade ju då tagit dem som fångar, klätt av dem nakna. Vid flera tillfällen så kunde man se prästerna komma springande nakna med skägget fladdrande, och så de här dårarna springande efter dem med klubbor och spjut och annat. Och det hade ju sett riktigt skrattretande ut om inte situationen var så allvarlig. En amerikansk missionsstation där de vandrat omkring med barnen och hela familjerna nakna. Och när vi kom så kom de ju springande, och en unge fick tag i mig och vägrade att släppa. Så att det var ju bara att bära in dem i helikoptern och sen flyga iväg alltså. Och det var ju ofta så var det ju då skottväxling. Och det var ju svårt att skjuta också när de man skulle rädda alltså liksom fattade tag i en och inte ville släppa. Jag förutsatte när jag kom hem att folk var intresserade av vad jag hade gjort, och att när jag berättade någonting att det var ren information jag lämnade. Och mötte efter ett tag började jag upptäcka att folk trodde att jag ljög. Att när jag berättade något som jag tyckte lite spännande och kanske förhoppningsvis kul historia i bastun då, så trodde jag att de uppskattade det och tyckte att det var ju ett sätt att beskriva ungefär vad han har haft. Där kom folk och sa, bara ljuger, bara hittar på. De kunde inte fatta en del av de här värsta svinaktigheterna eller de mest dråpliga eller det mest farliga. De förutsatte att jag satt och ljög och skröt. Och jag blev så himla besviken. I början av 60-talet var Cypern på god väg att utvecklas till en turistö av klass. Idyllerna, sevärdheterna från den klassiska tiden och medeltiden, det behagliga klimatet. Men i december 1963 tog epoken av fredlig samlevnad slut. Den turkcypriotiska minoriteten accepterade inte vissa förslag till lagändringar. Man var rädd för förtryck från majoriteten och organiserade därför egna styrkor. Den grekcypriotiska befolkningen å sin sida gav bland annat starkt uttryck för önskan om förening med Grekland, Enosis, vilket öns turkar inte accepterade. Klyftan vidgades. Styrkedemonstrationerna på båda sidor övergick på kort tid från sporadiska eldstrider till regelrätta krigshandlingar. Det spända läget på ön inverkade på relationerna mellan Grekland och Turkiet. En stor konflikt i östra Medelhavsområdet var hotande nära. Efter beslut i Förenta Nationernas säkerhetsråd kunde en fredsstyrka organiseras och sändas till Cypern i mars 1964, några månader efter de första oroligheternas utbrott.
Denna styrka bestod av militär personal från många länder, däribland Sverige. Dess huvuduppgift blev att stoppa striderna och att arbeta för återgång till normala förhållanden på ön. Om man var ute på en postering så kunde det ju vara så att på förmiddagen så kom ju greken och gnällde över att turkarna hade grävt där borta. På eftermiddagen kom turken över och klagade på att greken hade flyttat på några sandsäckar i sitt värn och sina ställningar. Det var ju mycket tjafs. You see, we are not making a new fortification because after these heavy rains, some of our trenches are full of water. So we were emptying them. So there is no new fortification built up. Oh, I understand. But before I get the answer to the Greek Cyprus, I want to see this digging. If you can show me then. Of course. Man fick ju vara otroligt försiktig med vad man sa. Det gällde ju att vara så strikt neutral som man bara överhuvudtaget kunde utan att vara tyst. Så det var mycket svårt faktiskt. På Cypern har man haft stor användning för så kallade ferrets. De kan hålla hög fart och väcker alltid respekt. Cyprus is Sweden's biggest mission hitherto. 28,000 Swedes have been there. The Swedish battalion returned home in 1987, but a small number of police and staff personnel stayed on until 1993. The UN unit in Cyprus also included the first women to have completed a 3-week basic course of military training. Women had served with the international forces previously, partly as medical personnel in Gaza during the early 60s. But it was not until 1978 that they became really numerous. Anne-Marie Johansson, the first woman to complete the basic military training, has served with the field postal services in Cyprus, in Lebanon and in Bosnia. Ja, det var 1978 och kvinnor hade inte fått åka på FN-tjänst då. Men jag var ju krigsplacerad i fältposten och kunde åka ut på repövningar och jag tyckte jag var kvalificerad och hade hört då från manliga vänner då som hade varit ute. Så jag skickade in en ansökan. Ja, det var ju mera med förskräckelse om man säger föräldrar till exempel och syskon och vänner så där tyckte väl det var ganska häftigt, men framförallt kvinnor då, kvinnor som jag jobbar med, de var verkligen förskräckta och känner du någon då som du ska åka ut med? Nej, så jag känner ingen, men snart känner jag 400 nya människor. A few Swedish women with the Swedish International Forces have had a rather different kind of mission in Afghanistan. Sweden is part of ISAF, the International Security Assistance Force, which is supporting the government and national reconstruction. Field-oriented missions are one means of increasing the Afghan government's influence in the provinces, where the threat scenarios include local militias and criminal activity connected with the opium trade. The teams, known as MOTS, military observation teams, visit remote places in which not even the police will venture unescorted. Vi jobbar i ett område som är söder om Mazar-i-Sharif. Ganska stort, en 4-5 distrikt som vi jobbar i. Och uppgiften där då det är att inledningsvis när man kommer ny då till ett område så är det att introducera sig och lära känna alla nyckelpersoner. Allt från guvernörer, polischefer, åklagarmyndigheter, byäldstar, alla möjliga viktiga människor, skolor, lärare, så att man får en överblick över området. Och därefter så får man in rapporter då, så att säga, vad de har för problem eller bekymmer eller sånt som är bra också. Första gången jag kom till byn som vi var i alldeles nyss, då sa de det att de trodde till och med att Afghanistan hade glömt bort dem för ingen har varit där. När vi var idag där och lämnade ut de här ISAF News och någon radioapparat och lite anteckningsmaterial så var de nästan så tårögda så de är så glada därför att det var första gången de fått någonting någonsin av ISAF eller P1 eller ens av sin egen regering.
3 Swedish women officers belong to Mott Juliet, tasked with reaching out to the women of Afghanistan. Vi är här i Afghanistan för att göra kvinnornas röst hörda egentligen. För nu är det mest män på de övriga mottarna och av kulturella skäl så är det lättast för männen att prata med männen. Och det är väldigt svårt för männen att prata med kvinnorna. Och det blir lättare för oss att prata med kvinnorna. Women are also serving with the Swedish International Forces in an African country, Liberia. The United Nations mission in Liberia is there partly in order to support the truce and the peace process following the civil war. Sweden's contribution mainly consists of a mechanized infantry company. The Riksdag, Sweden's parliament, resolved on the 16th of February 2006 to phase out the Liberia force. Personligen tycker jag det har varit väldigt bra. Som man är ute på fotpatrull, många som stannar och pratar med en och liksom ropar och allting att vi gör ett bra jobb och de tackar Gud att vi är här och så vidare. Det är ju kul att höra naturligtvis. Look, it's a woman och det är mycket så här. Men sen så ser man då även vissa tjejer, lite äldre kvinnor som ler väldigt mycket åt en och känner att de blir stolta på något sätt för att se en tjej ute och patrullera bland massa killar då också. In the autumn of 1993, Sweden placed a battalion, BA-01, at the UN's disposal in Bosnia. There were already Swedish units serving in the former Yugoslavia, a staff company at UN headquarters in Croatia, and units of the Nordic Battalion in Macedonia. The BA-01 mechanized battalion included 3 mechanized infantry companies. Together with a Danish armoured company and a staff and supply company, they made up Nordbat II and were dispatched to Tuzla. There was already a Nordbat I serving in Macedonia. Nordbat II belonged to UNPRO 4, the United Nations Protection Force. Its tasks included surveillance of the so-called safe area in the surroundings of Tuzla, as well as supporting humanitarian work. Det första som slog mig, det var hur normalt allting var. Alltså solen sken, gräset var grönt, människorna gick på gatorna och liksom överallt det här låg liksom ett krig då. Det var faktiskt det var en konstig upplevelse för mig. En sån här ganska rolig grej som hände, det var första veckan vi var där. Då skulle vi ut och titta på en eventuell grupperingsplats då. Var vi på stället som heter Kalesia då, en liten by. Och vi var ju FN-soldater då, dessutom från Sverige då, så att oss skulle man inte skjuta på dem. Och vi gick omkring där då. De bosniska soldaterna låg i skydd bakom byggnaderna då. Vi gick omkring och rekar våran förläggningsplats då, och då blev vi naturligtvis beskjutna då. Men vi fattade inte först att de sköt på oss då, utan det ven lite kulor över oss då. Då tänkte jag så här, oj då. Så gick jag tillbaks in bakom av byggnaden, så frågade jag min kompanichef så här, Patrik, sköt de på dig nu? Ja, det gjorde de faktiskt. Jaha, ja, då åker vi härifrån då. Det var första veckan vi var där. 4 kilometers from Stupni Do, the Muslim village obliterated by the Bosnian Croatian militia, lies Varish.
There, the Bosnian Croats had trapped about 200 Muslim men in 2 schools, at the same time as many Croats had taken to flight, fearing reprisals from the predominantly Muslim Bosnian government army. The Swedish battalion's deployment in Vares kept the situation from turning into a new bloodbath. Min pluton stod ju på torget där i Vares då, under hela tiden egentligen då. Sen stod vakteskort en bit bort ifrån oss då och bevakade den andra skolan då. Och det samlades ju enormt mycket folk där. Det var ju delvis uppe på kampen också, uppe på 8:e kompanis kamp var det en massa folk som flydde då. Och alltså vi stod ju där och skyddade dem då. Det var väl som mest kanske jag vet inte, det är svårt att uppskatta nu, men 300-400 personer var det väl där tror jag. Plus att det satt ju då fångar inne i skolan där, ett 100-tal personer då. Syftet med vår närvaro där från början var ju att hindra då de här fångvaktarna som fanns där att avrätta de här fångarna. Och alltså sammantaget där så lyckades man väl vid det tillfället då se till att 400-500 personer fick en lite drägligare tillvaro då. Alltså, de fick ju åtminstone skydd på platsen då. De slapp ju att bli liksom våldtagna och skjutna i dikena där runt om stan i alla fall när de flydde då. Rushdie Eckenheim spent 2.5 years in the former Yugoslavia. As interpreter and driver, he experienced much of the cruelty of war, and for his personal courage, he was awarded the Gold Medal of the Swedish Armed Forces. Man gör det man är skickad för att göra. United Nations Protection Force. Skyddsstyrkan. Framförallt skydda civila då. Ja. Sen fick vi enormt mycket uppskattning från de överlevande. Inte bara i Stupnido utan även i Vares som by. I centrala Bosnien så skapade sig Nordba 2 ett namn som just skyddsstyrkan. Som var där för att hjälpa civila. Och det var inte bara på den ena sidan, det var även på kroatsidan, på serbsidan och på den bosniska regeringssidan. Man fick respekt för namnet Nordbat. Jag kom in på en gata, en liten allégata i Mostar. Där det en krypskytt kontrollerade gatan just då. Och lite längre bort, en bit bort på gatan, så en kvinna som låg med 2 barn bredvid ett träd och försökte ta skydd. Och jag gick bort och plockade upp ett av barnen och bad kvinnan att gå framför mig så att jag hade krypskytten i ryggen. Så du skyddade henne med kroppen alltså? Ja. Och då fick henne ur den här stridszonen? Ja. Hur känns det efteråt att ha gjort en sån insats? Det känns bra. Är det? Change the guards! Yugoslavia also marked the beginning of a new era for NATO, the start of its peacekeeping missions. With UN approval, NATO enforced a no-fly zone over Bosnia, plus a shipping blockade. This pressure eventually resulted in the Dayton Accord being concluded in the USA in 1995. That same year, NATO was authorized by the UN to intervene with a multinational ground force, I4 Implementation Force. I4 was relieved about a year later by S4 Stabilization Force, still under NATO auspices. And in 2004, it was the EU's turn to intervene. EUFOR, the European Union force in Bosnia, now took over, deploying an operative force of about 7,000 military personnel. Den kortast möjliga vägen fram. Sweden has been a participant all the time. During the I4 year, Nero of the Swedish International Forces was dispatched, together with the Ordnance Disposal and Demining Platoon, to rescue 2 Danish soldiers. While on a reconnaissance tour, the Danes had driven over 2 personnel mines which had punctured their tyres. For safety reasons, they could not leave their vehicle, and they spent the night there pending the arrival of professional assistance.
När förstod du att ni var på fel väg? Ja, det forstod vi, da den første mine den gik. Egentlig så ser vejen meget tilforladelig ud, og det er det, der snyder. At man tror, vejen den er sikker, på grund af, at den ser godt ud. Men det snyder, og så da første mine den går, der ved vi, at den er gal. Og så går så anden mine også. Og så bliver vi holdende. Er du rädd? Nej, det når man ikke. Det når man ikke. Først bagefter, så tænker man egentlig, hvad det var, men der sker. Vad har du tänkt för någonting i natt? Tænkt? Ja, man tænker på, hvorfor det skete jo. Og så tænker man lidt på, hvad vi nu skal hjem og lave. Tænker lidt på familien, selvfølgelig. Har vi set nogle miner? Selve minen har vi ikke set, nej. Det eneste, vi kunne se, det var... Miner! Jeg har aldrig vundet i lotto, men den her gang, der tror jeg nok, at jeg har fået 7 rigtige. Det er jeg ikke i tvivl om. Något tur vill jag påstå, en rent ut sagt jävla tur, för de har missat de här TMA-4 med centimeter alltså. Vad ska du säga till Nero ikväll när du nattar honom? Ja, han ska få sova med mig. When fighting broke out in Kosovo in 1999, NATO intervened with an air offensive against the Serbs, aimed at halting their expulsion of the Kosovo Albanians. Later, ground forces were sent in. Today, there are Swedes from the Swedish International Forces serving with KFOR, Kosovo Force, whose responsibilities include the maintenance of public order and verifying compliance with the agreements concluded between the warring parties when hostilities ended. In March 2004, the Swedes became involved in a conflict between Albanians and Serbs after a young Serb had been shot down on the street in the Serb village of Kaglavica. The Serbs did not think KFOR was giving the Serbian minority sufficient protection, and their discontent led to scattered rioting on a small scale. Albanians from Pristina then staged a counter-demonstration, and the parties ended up on either side of the roadblock, which Swedish, Finnish and Irish KFOR units, together with police, had set up outside the threatened village of Kaglavica. Plötsligt i den här situationen där då KFOR-soldater och poliser och demonstranter är en enda blandning, framförallt längs med huvudvägen, så öppnas det eld inifrån byn. Och jag uppfattar det som mest ifrån flankerna, snett bakifrån. Och de här serbiska prickskyttarna, de skjuter alltså på de här albanska demonstranterna, de här som försöker ta sig igenom för att bränna hus. Two days of chaos and confusion then followed as the rioting continued. Order was only restored by the arrival of the second of 2 Norwegian reserve companies. Och när vi fick det här då, andra kompaniet här, då kände jag att nu kommer vi att klara av det här. Folkmassan kommer inte att klara av att bryta igenom den här linjen. Utan nu hade vi liksom stabiliserat situationen. Altogether, about 35 KFOR soldiers, 14 of them Swedish, were injured in the Kaglavica rioting. More and more often, the Swedish international forces find themselves not serving under direct UN command. In Cambodia, the Swedish Armed Forces, commissioned by SIDA, the Swedish International Development Cooperation Agency, have helped to build up a demining dog system on Swedish lines. The war with Vietnam has left large numbers of unexploded mines in Cambodia, and 50 Swedish demining dogs were transferred to the Cambodian government. Today there are 130 Cambodians working for CMAC, the Cambodian Mine Action Centre. CMAC is supported by a large number of countries. About 35 Swedes worked on this assignment, and Rickard Andersson,
who came there for the final phase, saw to it that the dog teams were made operational after the long build-up phase. Jag minns ju första minfältet jag röjde där nere när teamet för första gången blev operativt. Och där var en skola byggd precis i ena delen av det här fältet. Och då hade man bara röjt vägen in och där man skulle bygga skolan. Och där fick vi en yta som vi då skulle röja som, det var kanske inte så stor, det var väl en 200 gånger 300 meter någonting. Men alldeles bredvid skolan. Och där hittade vi ju en hoppmina precis bredvid skolan, alltså 4-5 meter från skolan. Och även längre bort på det här fältet så hittade vi flera minor. Och, vi körde förbi det här området efter vi har röjt färdigt det, varje dag. Och den dagen jag såg att det var 2 mål som de har spikat upp och de spelar fotboll där, då var det en sån där känsla liksom att det har vi gjort. Alltså stolthet. Det positiva är att det fungerar ju. Ja, jag kom ju ner när inga team var operativa. När jag lämnade så fanns det 4 team operativa. Och då kan man ju personligen säga jag deployade de teamen. Det var jag som gjorde det. Men jag vill ju ge credit till de som var före mig. För det var de som byggde upp det. I Chevaja har man alltid haft sina egna nöjen. I Kongo kunde man fara på fotosafari. Jag tog rätt mycket bilder som jag ska skicka till dig. Tänk om vi hade kunnat se alltihop tillsammans. Bara du och jag. Och tusentals svenskar har trampat basargatorna, köpt mattor av matthandlaren och tyg av tyghandlare. I den amerikanska tillväxtaffären kan man för en billig penning köpa rökverk, läskedrycker och många andra nyttigheter. Där vi har den kristna arabiska. Today there are something like 100,000 Swedish peacekeeping veterans, and the number is growing all the time. Sweden continues to work for peace where needed and asked for. It's widely said that the Swedes have an attitude which is particularly suitable for peace work. Among other things, it is noted that we are a neutral country, and thus more easily accepted by parties to conflicts, and that, thanks not least to our conscript army, we have been well equipped and well trained for the task, added to which we have a good knowledge of languages. The initiative taken by Dag Hammarskjöld 50 years ago lives on in the form of common efforts to create lasting ties of friendship all over the world. Jag tror det var Jonas Wern som skrev det, att det är svårt att förstå varför man gör såna här grejer som går in och sätter sig så här. Mycket primitivt, enkelt, och man kanske inte har varken ordentligt tak över huvudet eller inte. Men hur som helst så är det efter ett litet tag då, så när det har lugnat ner sig, han skrev det väldigt bra det där, och då så hör man
helt plötsligt att barn leker och det studsar en fotboll någonstans. Gubbarna sitter på kaféet och pratar på kvällskröken. Då förstår man att man har gjort nytta. Då förstår man att det här är värdefullt. Och det är väl sånt som man uppskattar efterhand när man blir äldre och ser livet med lite mera djup och lite dimension. Och att det har stor betydelse, det här vardagliga som dyker upp. Från början när man är valp så här, då är det ju dramatiken och de stora grejerna som man söker då. Men sen ser man ju då att de här människorna måste ju ändå leva ett anständigt liv. Och då djupnar väl kanske insikten om att man uträttar någonting som har betydelse för de människorna som man möter.